3411, beräkna integralen f av x av f av x dx från 1 till 4. Om du vet att primitivfunktionen f av x är lika med 5x upphöjt till 3. Den där. Så det betyder att vi har 5x upphöjt till 3. Och det är från 1 till 4. Så har vi 5 multiplicerar med 4 upphöjt till 3. Subtraherar med 5 multiplicerar med 1 upphöjt till 3. Så har vi 5 multiplicerar med 64. Subtraherar med 5. Alltså 5 har vi där. Jag multiplicerar med 64 subtraherar med 1. Så har vi 5 multiplicerar med 63 egentligen. Då har vi 15, 31, 315. Hoppas jag. Vi kan titta på. Jag kan räkna sen med mina räknare. Och det här är 2x upphöjt till 3. Och det här är 1 till 4 fortfarande. Då har vi 2 multiplicerar 4 upphöjt till 3. Subtraherar med 2 multiplicerar med 1 upphöjt till 3. Så har vi 2 multiplicerar med 4 upphöjt till 3. Subtraherar med 1. Så har vi 2 multiplicerar med 63. Så har vi 126. Lär er gladare den blir att ni kommer att räkna själva. Vad jag gör det här är för att det är enklare, så istället av jag räknade 64 gånger 5, så räknade jag 64 minus 1 egentligen. Det blev 63, därför är det gemensam faktor är 5. Det samma sak här, gemensam faktor är 2. Det blev så. Okay. 3411, det var det.